Ja, Folkhälsomyndigheten i Sverige har funderat, vad ska vi göra med rökare som vill sitta på uteserveringar eller i busskurer och liknande. Jo, de borde vi ta och förbjuda, har de tänkt. Mm. Men det finns lite olika åsikter om det. Ja, det finns det. Och nu ska vi debattera det här i studion. Mm. Med två stycken som tycker olika, bland annat. Magnus Johansson är här, som är kommunaler från Eskilstuna, och Mattias Svensson, som är redaktör på magasinet Neo och liberal debattör. Först ska vi däremot höra vad folk på stan tycker om detta. Vad tycker du om förslaget att förbjuda rökning i den här typen av miljöer, som busskurer och offentliga platser? Busskurer, då kan de nog stå utanför egentligen, för det är ju många som inte gillar röken och sådär. Ja, det tycker jag är ganska fel faktiskt. För att om man står ute i vanlig terräng så att säga, så tycker jag faktiskt att man kan få röka. Jo, det tycker jag är helt okej. Slipper folk dra i sig utanför. Små barn och allt. Men rökarna är ju redan idag förvisade till speciella områden, som sagt, utomhus och så vidare, och även på uteserveringar. Räcker inte det? Nej, en liten bit bort ifrån offentliga miljöer tycker jag. Ja, så kan det låta alltså. Magnus, ni har funderat på den här frågan i din kommun, Eskilstuna. Vad ni kommer fram till? Ja, det är faktiskt så att medborgarna själva har möjlighet i Eskilstuna att skriva förslag. Och då har det kommit in en drös med förslag i samband med att vi bygger om vårt fristadstorg, som ska bli en liten allmänhetens vardagsrum. Och då är det flera som vill att man tar bort rökning eller anvisar plats för rökning. Just för att slippa den här, ja, den passiva rökningen som uppenbarligen verkar farlig då. Mm. Men tolkar du det som att det är din befolkningsvilja att det ska vara så? Eller ja, det är ganska många från olika. Och det finns ju många som har synpunkter på just busskurer. Och så är jag ansvarig för kollektivtrafik, och då gnälls det ibland på att det inte är rökförbud kring busskurer. Men nu kommer det förslaget. Jag tror att det kommer uppskattas av invånarna. Mm. Mm. Mattias, vad tycker du då om Folkhälsomyndighetens förslag? Ja, alltså jag kan ju förstå att det är populärt. Det är väldigt många som inte röker i Sverige som tycker att rök är jobbigt. Och ju fler det blir, och det blir fler hela tiden som inte röker, desto präktigare blir vi och desto mer drakoniska blir förbuden mot dem som är kvar. Och det säger kanske någonting inte allt för trevligt om oss som människor, att när vi blir en stor och präktig majoritet, då blir vi rätt elaka mot dem som är kvar och vill leva på ett annat sätt. Jag håller inte riktigt med där, Mattias. Jag pratar då, eftersom frågan lever just nu i hemstaden Eskilstuna, så jag pratar med rökare som då står på torget och går ut från sin arbetsplats, hur de skulle se på det. Och ja, bara det finns en anvisad plats där det blir rent och snyggt och man känner att man inte liksom blir skuldbesatt. Så det är också för oss en nedskräpnings... Men nu pratar du om en liten nischad grupp, alltså de nikotinister som står utanför sin arbetsplats. Det finns ju andra typer av rökare, till exempel cigarrnjutare på utekaféer. Har du frågat dem? Ja, men jag tror att det kommer att finnas anvisade platser även för dig, Steffo. Tror du? Jag är ganska övertygad om det. Om uteserveringarna också försvinner, så blir det ju svårt för någon som helst arrangör av festliga tillfällen, bemärkelsedagar och liknande, att erbjuda den möjligheten. Det tror jag att man kommer hantera med att just anvisa. Jag var på Liseberg i somras, i rökfri nöjespark. Mm. Ja, men de har ju en rökyta och folk samlar sig där och accepterar det. Så jag tror det viktiga är ju att det inte blir nu att nu ska vi jaga människor och störa och lägga massa polisiära resurser på det. Utan kan vi ha det trivsamt tillsammans och vi respekterar att man... Man blinkar ut ur randellen, precis som att man röker på en viss plats. Blir det lätt att leva med som rökförbudet på krogen när man bara gick ut? Och där uteserveringarna ju faktiskt blev mångfald fler just för att folk tycker om att dricka och röka ihop. Då är det ju lätt att leva med, som sagt. Och finns det platser och så, fine. Men det här handlar ju om... Och jag tycker ofta man märker en förbudsnit att just det här är inte acceptabelt. Det finns inga fungerande kompromisser, utan det är liksom en intolerant inställning. Nu har vi inte förbjudit på ett tag, nu måste vi gå vidare. Och målet är ett helt tobaksfritt samhälle, vilket blir rätt glädjelöst ändå. Och det tror jag det är relevant det du säger, för många kommuner har inga askkoppar. Och sen har man ett problem med fimpar. Jag tror det slängs ungefär 1 miljard fimpar per år i Sverige. 1 miljard. Över hälften av det skräp vi samlar upp, åtminstone i Eskilstuna, är fimpar.
Varför då? För vi har inga askkoppar för att det skulle ge signaler och för att vi skickar ut att man accepterar. Nej, men då är det bättre då att man anvisar plats. Hur starkt är hälsoargumentet för det här? För jag funderar på, WHO skickade ut en forskningsrapport för inte så länge sedan som visar att det är mycket, mycket farligare att andas vår vanliga luft. Det är mycket mer cancerframkallande än passiv rökning. Ja, det finns nog många rapporter, men jag tror vad säger du om den rapporten då? Ja, jag har inte läst just den, men jag har konstaterat att Folkhälsomyndigheten i Sverige har gjort ett sammanvägning, och även flera sådana instanser i USA och i delstaterna där. Och de brukar ju stämma varandra med forskningsrapporter åt höger och vänster. Och det är klart att passiv rökning skadar. Om man tar ett astma, om man har ett barn som har astma, så får man ibland idag söka sig bort från platser för att man störs av rökning på allmän plats. Mm. Och det är inte okej, tycker jag. Vill du vifta bort den här rapporten på samma sätt? Det finns ju mycket föroreningar i luften, även om den blir renare. Och det bör man förstås ta på allvar. Men jag konstaterar att det här handlade för några år sedan om makar som levde ihop hela livet, där den ena rökte och den andra då passivt tog emot. Och sen handlar det om restauranganställda som jobbar timmar varje dag. Och nu är man inne på en rökpuff som ska komma utomhus. Och det finns ju skillnader i detta. Det är en rätt försåtlig formulering de har, Folkhälsomyndigheten som de heter nu. Att det finns inga säkra nivåer. Jag menar, jag tror man kan säga rätt mycket i livet om det, att det inte finns några säkra nivåer. Men som argument för förbud är det rätt svagt. Hur skulle man efter... Ja, men de har ju förbjudit allting. De har ju gått före med alkoholförbud och allting. Och det är sällan speciellt lyckat. Hur ska man efterleva ett sånt här förbud? Är det polisen som du var inne lite tidigare på polisiära resurser? Är det polisen som ska jaga folk och säga åt dem att fimpa? Nej, jag tror precis som man... Du kanske inte alltid blinkar ut ur rondellen, så bryter vi mot lagar och förordningar. Men vi hjälper varandra att hålla någorlunda ordning på det. Jag tror att det blir skönt om det i busskuren står att här får du inte röka, utan du får gå väg 20 meter så att man inte störs av det. Men det gör du väl redan? Ja, jag träffar många människor som upplever ett bekymmer just med rökning vid framförallt busskurer. Där hänvisar vi våra barn på väg till skolan och så. En kurs i vanligt vett kanske skulle kunna ersätta ett lagförslag. Nej, men det är mitt förslag. Vi försöker ju med grundskola och sånt där. Men... Ja. Hörrni, tack ska du ha. Tusen tack för detta.